Ja, ah, där var du. Går var du igen? Jag gick så BRB för det måste vara lättare. Men jag går med Primorsk här. Det är droppen nu. Jag är bort med mina. Nej, mig. Cheatan. Du, Billy! Jeg kan ikke, jeg har vært der i 5 minutter, for faen! Willy, oh my god, røyken, du, for faen! Takk Gud! Å, fy faen, hvordan kløtsja jeg det? Fy faen!